God kväll. För några timmar sedan anhölls ytterligare en person misstänkt för inblandning i den stora konstkuppen mot Moderna Museet i Stockholm. Och tidigare idag blev det känt att polisen hittat 3 av de stulna konstverken på en vind. Det var högst upp i ett hus på Söder i Stockholm som polisen hittade 3 av de stulna tavlorna. Enligt en uppgift i rapport hade polisen redan igår påträffat tavlorna och suttit på vinden för att vänta ut någon som skulle hämta dem. Och ikväll har en tredje person anhållits. En yngre kvinna som misstänks för grovt häleri. Åklagaren menar att hon kan försvåra den fortsatta utredningen om hon tillåts vara på fri fot. Mer än så är just nu inte känt om kvinnans koppling till de 2 unga män som tidigare tagits i förvar misstänkta för delaktighet i konstkuppen. Det är de 3 minst värdefulla stulna målningarna som nu finns hos polisen. Kvinnan med blå krage, målaren och sländan, alla Picasso. Själva dukarna verkar inte vara skadade. En ram är något naggad i kanten, i övrigt så verkar det vara oskatt. Den som fick identifiera de stulna tavlorna och kunde konstatera att de var äkta, det var Moderna Museets chef. Det var en underbar glädje att se dem igen och veta att vi snart har dem på väggarna och kan visa för vår publik. Samtidigt publicerar idag Aftonbladet en artikel där en ung man i detalj redogör för hur kuppen gick till. Han och hans kamrater kände bristerna i museets larm och att larmet inte fungerade just där de stulna verken av Picasso och Braque hängde. Den unge mannen berättar bland annat om hur svårt det var att såga upp hålet i taket på grund av hönsnätet i takfyllningen. Han uppger också att de 5 återstående konstverken sålts till utlandet via utländska diplomater i Stockholm. Aftonbladets källa hävdar också att de 2 männen som nu sitter i förvar hos polisen är oskyldiga. Generellt kan man ju säga att det ingalunda är ovanligt att man så att säga försöker lägga uppgifter som skulle kunna vara till men för utredningen. Läkemedlen kommer att bli dyrare. Regeringen vill enligt vad rapport erfar spara 300 miljoner kronor genom att låta det första läkemedlet på ett recept kosta 125 kronor och följande läkemedel 25 kronor. Höjningen kan träda i kraft 1 januari 1995. Av regeringens budgetförslag framgår också att AMS nästa budgetår får lika mycket pengar som i år, det vill säga 28 miljarder kronor. Detta trots att arbetslösheten väntas sjunka något nästa år. En annan vinnare i budgetförslaget är, enligt uppgifter till rapport, kriminalvården, som under budgetåret 1994-95 kan bygga ytterligare drygt 700 nya fängelseplatser och 100 nya häktesplatser. Idag var den rättspsykiatriska undersökningen av John Ausonius klar. Det var Stockholms tingsrätt som i början av december förklarade att Ausonius var skyldig till 1 mord och 9 mordförsök och därför beslutade att han skulle genomgå rättspsykiatrisk undersökning. Och det här är resultatet. John Ausonius är fullt frisk, eller åtminstone i det närmaste helt psykiskt frisk. Det har de rättspsykiatriska experterna nu kommit fram till, trots att han skjutit ihjäl 1 invandrare och skadat 9 andra för livet. Men den rättspsykiatriska utredningen slår alltså fast att Ausonius inte kan kallas psykiskt sjuk, även om han kanske var lite störd just när han sköt, som det uttrycks i utlåtandet. Och detta innebär då att Ausonius kommer att dömas till livstids fängelse eftersom domstolen redan konstaterat att han är skyldig till invandrarattentaten. Lasermannen kallas seriemördare efter amerikanska förebilder, även om Lasermannen bara lyckades döda 1 av sina offer. Och han är den första brottslingen i sitt slag här i Sverige. Riksdagen beslutade ikväll att skatten på aktieutdelningar ska slopas och att reavinstskatten på aktier ska halveras från 25 till 12,5%. De nya reglerna träder i kraft vid årsskiftet och tillämpas första gången vid 1995 års taxering. Arbetsgivaravgiften sänks vid nyanställningar, det beslöt riksdagen också idag. Från den 1 oktober i år och under hela nästa år får arbetsgivarna betala 15% lägre arbetsgivaravgift för varje person som anställs. Riksdagen beslöt samtidigt att arbetsgivarna från årsskiftet ska betala för sina ungdomspraktikanter. 23 statliga myndigheter har slarvat så mycket med redovisning och anslag att regeringen bör göra något åt det. Det anser Riksrevisionsverket efter sin årliga granskning av cirka 400 statliga myndigheter och organisationer. Bland de som kritiseras finns universiteten i Stockholm och Linköping och länsstyrelserna i Norrbotten och Värmland.
Utrikes. President Bill Clinton utsåg idag en ny försvarsminister efter Les Aspin som plötsligt avgick igår. Hack i häl på presidenten, en 62-årig pensionerad general. So today I'm very pleased to announce my intent to nominate Admiral Bob Inman as the next Secretary of Defense. Det tog Clinton hela 5 minuter att beskriva Bob Inmans spikraka karriär. Lovorden kryddades av Inmans enkla ursprung, en amerikansk framgångsdröm. The son of a gas station owner in a small East Texas town, he rose to distinction and success on the basis of his brains, his talent and his hard work. Före pensioneringen var han toppman i CIA och han arbetade under 3 presidenter. Inman hittar lika bra i Pentagon som på Washingtons politiska karta. Men han blev osams med president Reagan och gick till försvarsindustrin. USA:s militärindustri och militär är säkert nöjda med valet. Clintons skäl för valet avslöjar också varför Les Aspin här till vänster inte höll måttet. We must ensure that even as we reduce force levels, our military remains ready to fight and win on a moment's notice. Inman besvarade Clintons lovord med en bekännelse. I would tell you up front, honestly, I did not vote for President Clinton. I voted for President Bush, even though I was mad at him about his handling of the economy, but because I considered him a personal friend. I Sydafrika firade Boer idag att nybyggarna för 150 år sedan drev bort och dödade tusentals Zulus. Det var en viktig seger i de vita afrikanernas historia. Men den 16 december är en viktig dag också för ANC. Idag är det precis 32 år sedan ANCs väpnade gren bildades och det firades i Soweto i närvaro av bland andra fredspristagaren Nelson Mandela för dagen i uniform. MK, som ANCs väpnade gren heter, genomförde sin sista militärparad. Nästa år blir MK en del av det sydafrikanska försvaret. I Rumäniens huvudstad Bukarest demonstrerade idag omkring 10 000 människor 4 år efter upproret i Timișoara som gjorde slut på Ceausescus kommuniststyre. Demonstranterna kräver förbättringar och även president Iliescus avgång. Också i Timișoara demonstrerade tusentals människor. Rumänien har nu en inflation på över 300% om året och en arbetslöshet på 10%. De baltiska staterna får nu också stöd av EU. Det är den svenska chefsförhandlaren i Bryssel, Frank Belfrage, som idag avslöjar att det avtal om frihandel som finns mellan Sverige och Estland, Lettland och Litauen också kommer att gälla för hela EU. Den europeiska unionen följer alltså Sveriges exempel för att stödja de baltiska staterna. Hälften av alla lårbensbrott bland äldre kvinnor kan undvikas genom behandling med det kvinnliga könshormonet östrogen. Det hävdar Läkemedelsverket. Och Läkemedelsverket rekommenderar nu kvinnor att använda östrogen när de kommer i klimakteriet. Byggnadsarbetareförbundet fick idag en ny ordförande. Ove Bengtsberg tar över efter Åke Wennman som tvingades avgå efter att det blivit känt att han varit med om att ge BPAs vd avgångsvederlag på totalt 44 miljoner kronor. Så sport i Svestia-turneringen i ishockey i Moskva ikväll mötte Sverige och Vitryssland. Matchen slutade så småningom 5-2 till Sverige, men Tre Kronor missade många målchanser. Imorgon börjar turneringen på riktigt för svenskarna som då möter Kanada. Och nu väderprognosen för imorgon. Det mulna och ostadiga vädret fortsätter även imorgon. Med snöfall i större delen av Norrland och ner mot nordvästra Svealand. Och längre söderut ser det byar av regn och snö. Möjligtvis så kan det bli lite gluggare molntäcket allra längst i söder där man har en frisk västvind under dagen. Annars är det svaga vindar i resten av landet med de här dagstemperaturerna. Och här där temperaturerna ligger omkring 0 grader, där är det varning för halt väglag. Och det gäller södra Norrland, Svealand och norra Götaland. Och här är Rapports senaste sändningsslut. Glöm inte bort våra sändningar imorgon bitti, den första klockan 6:31. God kväll.